Därför har vårt svar till Ulf Kristersson varit tydligt. Det har varit ett ja till hans fråga om vi kan tänka oss att alla fyra allianspartier tillträder i regeringsställning. Och det här hade ju då kunnat innebära, om alla hade sagt ja till detta, att man hade kunnat pröva Ulf Kristerssons namn i kammaren till exempel på måndag. Då hade hans namn bordlagts på måndagen. Det hade lyfts igen på tisdagen, bordlagts även då. Sedan hade man haft votering på onsdagen. Vi hade röstat för, och jag tror att det hade funnits en möjlighet för Ulf Kristersson att bli vald som statsminister på onsdag. En alliansregering hade kunnat ge sin regeringsförklaring för en ny väg framåt för Sverige på torsdag. Det är det tidsspannet som vi hade kunnat stå inför. Så Kristdemokraterna landade i ett ja på den frågan. På det andra alternativet som handlade om att, ja, men om det då inte är möjligt och några partier inte kan eller vill sitta i en regering, så kan vi tänka oss att sitta i en mindre alliansformering där Ulf Kristersson är statsminister, under förutsättning att den regeringen driver alliansens politik, fullföljer den reformagenda som vi gemensamt har tagit fram i alliansen, och att allianssamarbetet är intakt genom ett nära samarbete i riksdagen. Så det kristdemokratiska riksdagsgruppen, kristdemokratiska verkställande utskottet, landade i ett ja till båda dessa alternativ i tisdags. Det blev känt att den här frågan, att de här funderingarna fanns, att den här möjligheten till att agera så här för fredag förra veckan. Och frågan ställdes skarpt till allianspartiledarna i tisdags. Och det var också då som Kristdemokraterna väckte frågan och i våra beslutande organ tog ställning till frågan.